The Latino press, a city about it, Yule Hui. Since Maria's telling. Varje nu det i Sverige i noll och sen ett i London. Vi är inte färdiga än. Jag ska visa resultat sen. Så alla, det är en fest här, latinofest, men alla tittar på matchen. Så de slutar först med musiken och sen de ska fortsätta efter spel. Efter fotbollen sen. Vi kan kolla. Thank you for watching. Bye-bye.